Idén att dramatisera Sara Lidmans livsens rot skulle te sig ganska skrämmande för de allra flesta. Sara kan ju upplevas som lite svår. Men Elinor Lindgren, du vågade. Ja, det var nog så att jag kände att jag hade inget val. Och så kanske jag inte tänkte efter så mycket, men jag blev så otroligt drabbad av den berättelsen. Att den kändes som en del av mig. Boken är ju skriven egentligen som en kärleksförklaring. Sara skrev den om sin mamma. Och det är en ganska stark berättelse om hennes, från hennes uppväxt till hur det då kom sig att hon hamnade i Äggsträsk och gifte sig med en man där och gav upp sitt yrke som mejerska och blev fru helt enkelt. Men du, om jag har förstått rätt, hade inte så jättebra koll på Sara Lidman innan det här? Nej, det hade jag inte, och det kanske var tur, annars hade jag blivit kanske så nervös att det inte hade gått. Jag har nog också lite varit rädd för henne. Jag har hört här att hon ska vara så svår. Men jag tror att vi som bor här, för oss är hon inte lika svår. Alltså det är ju vårt språk. Plus att vi känner ju världen. Vi förstår vad det är hon beskriver. Så man kanske har ett litet försprång. Som jag då har rötterna i de här trakterna så kändes det väldigt, väldigt klart. Jag blev förvånad hur svår andra hade upplevt den boken. Tror du att du hade kunnat genomföra det här om du inte hade varit i de här trakterna? Alltså det var ju en del av att det blev så starkt var att jag kände att det i princip handlade om mina förfäder. Otroligt fin kvinnoberättelse. Alltså som inte berättat bara om en kvinna inifrån en kvinna och hur man såg på världen på den tiden. Alltså för mig var det som en aha-upplevelse. Just det, min mormor, hon måste ju ha genomgått allt det här. Och just det, de måste ju också ha tänkt på det där som man tror är bara förknippat med nutidens kvinnor och våra problem. Men den fanns ju då också. Så att jag tyckte att det var en väldigt, väldigt resa i min egen historia och gjorde att jag förstod mitt ursprung. Om du skulle få de här 15 000 kronorna, vad kan du tänka dig att göra av dem? Jag menar, då belönas jag ju för min konstform och då vill man ju använda det till att verkligen förfina sin konstform och bli bättre på det man gör. Så då återstår egentligen bara frågan, är Elinor Lindgren och Livsens rot den mest geniala idén som har genomförts i Skellefteå? Tryck gilla i så fall.